Ja, då är det dags att köra igång igen. Den här passet, det modereras av Mats Östling och här tar vi då en annan vinkling än föregående pass. Föregående pass var ju då skolhuvudmännen och deras önskemål och förväntningar på tjänsterna. Men om vi nu tittar på leverantörerna, hur ser de på det hela? Så, Mats, varsågod. Ska vi se om jag har ljud. Det hade jag. Vi ska vara fyra på scenen. Patrik är säkert där ute någonstans. Hallå Patrik, kommer du in? Vi har fått några perspektiv här på tidigare på förmiddagen. Vi har fått det som är tjänst eller job. De som står för själva tjänsten, det vill säga .se's bild av detta. Vi har fått beskrivningen utav hur man som skolhuvudman, i det här fallet våra kommuner, tänker och tycker runt detta. Vi ska plocka in två ytterligare perspektiv innan lunch. Och den ena är som Staffan var inne på, producentperspektivet. Sen gör vi en liten snabb rokad här när ni fort går ner härifrån. Nu kommer upp fyra nya. Och då mer utifrån tjänsteleverantörer. Men medan de här panelerna håller på, eller ni får inte tänka så jättemycket när de pratar, men ni får tänka när de byter. Är det så att vi om 3-4 år fortfarande kan ha två paneler där vi säger att de här producerar och de här levererar någon typ av plattformstjänst, eller är det möjligen så att vi kanske bara har en panel? För det redan nu tycker jag är lite svårt att se. Är det verkligen så att vi kan dela upp detta med produktionen av innehåll från det som är en mer renodlad tjänsteleverans? Nåväl, välkomna förlag, kan man säga, producenter, leverantörer. En kort presentation får ni göra. 2 minuter, namn, nummer, någonting om hur långt ni har kommit med federationen, var ni befinner er just nu. Och sen fortsätter vi lite grann efter det. Marcus Ander heter jag från Glerups. Jag är konceptansvarig för digitala läromedel. Vi har kommit en bit på vägen med Skolfederationen. Som Lennart i Sundsvall sa, så var det var vårt första skarpa projekt. Och sen är vi snart igång, hoppas vi, både i Täby och i Helsingborg och i en handfull andra kommuner. Så ja, vi är igång. Det går långsamt, men vi är väldigt glada för det. Vi återkommer till intresset från era kunder så småningom. Vi tar Fredrik. Mm. Fredrik Kannebäck från Sanoma Utbildning. Jag jobbar med digital marknadsutveckling. Vi är på gång med Skolfederationen. Vi är intressemedlemmar. Vi är igång och pratar med en del kommuner och med en del andra tjänsteleverantörer också, hur man då kan lösa det här med inloggning av våra produkter in i olika system. Jenny Linander, jobbar på studentlitteratur och är produktägare för våra digitala produkter som riktar sig till skolan. Och vi har precis som Glerups jobbat nära Sundsvall under 6 månader och lärt oss en massa saker. Och är på gång med flera andra kommuner nu, bland annat Helsingborg. Patrik Maren kommer från Liber, är försäljning- och marknadsdirektör. Där mycket fokus på affärsutveckling på den digitala sidan. Vi har varit med i Skolfederationen under lång tid och jobbat med, varit väldigt aktiva i det standardiseringsarbete som pågår här och tycker det är, vad ska vi säga, en förutsättning för att vi ska lyckas digitalt i framtiden. Vi har federativ lösning som vi kör idag med huvudman. Vi har, jag tror vi låter ungefär likadana allihop här. Vi gör det och vi har massa på gång helt enkelt. Alla matematiskt begåvade personer har upptäckt att här sitter det 4 på skylten här. Eller i programmet stod det 5. Malin har anmält sig sjuk. Hon har kanske träffat skolmänniskor, jag vet inte om hur det ser ut. Det brukar vara en bit in på hösten när väldigt många har delat virus och annat.
Om vi fångar lite grann det som tidigare talare och paneler har varit inne på, det vill säga vi pratar om kunder. Hur ser intresset ut? Vad är det egentligen man frågar efter och hur många är det som frågar efter eller ställer krav på att ni använder federationen som lösning? Vi tar det i samma ordning igen. Det börjar komma, men det är inte jättemånga som ställer krav på att vi har federationen som lösning än. Men det är klart att nu när vi är igång så fort någon frågar efter så känns det ju bra att kunna säga ja i alla fall. Men däremot så har ju önskemålen och kraven på digitala läromedel i stort utvecklats och blivit mycket mer, vad ska vi kalla det för? Det ställs bättre önskemål. Eller bättre, vad ska jag kalla det för? Mer sofistikerade. Mm. Både lärare och elever faktiskt och rektorer är mycket mer pålästa och införstådda med vad det innebär. Och så tydliga önskemål, det var det ordet jag letade efter. Ja. Ja. Men den diskussion som fanns i början av Skolfederationens tillblivelse när leverantörer sa att det finns ju inga kommuner, inga skolor som använder det här och kommuner sa att det finns inga leverantörer. Har vi passerat det? Är vi över den tröskeln helt och hållet? Är det nu bara, inom situationssäkerhet, att rulla vidare? Alltså från vår sida sett så känner vi så. Ja. För varje ny kommun som vi samarbetar med i federationen så har vi inte särskilt många timmars arbete. Det är väldigt lätt för oss. Men vi har respekt för att det är ett jättestort arbete i varje kommun också. Så jag tror att nu när det var 28 eller vad det är, tjänstleverantörer inne, så är nog den värsta tröskeln över från vår sida. Det tror jag. Så nu väntar ni bara på kommunerna. Vi väntar på kommunerna. Ja. Om man pratar om rektorer och pedagoger så är det inte så många som pratar om skolfederationslösningen. De känner inte till den. Däremot pratar man med kommunfolk, kommunstrateger och kommunutvecklare och liknande. Där kommer kraven, de kommer. Och det är ju till och med så att kommunerna har skrivit in det när de gör upphandlingen till exempel. Att man ska ha en skolfederationslösning. Så att där stöter vi på det. Och det är ju någonting som vi jobbar. Vi vill ju också vara med i den gemenskapen. Man säger. Annars får vi ju inte leverera våra produkter som vi har. Så från ert perspektiv så är detta redan på plats? Det är en tålmodig process. Nej, inte riktigt på plats. Men vi har ju fokuserat på innehåll nu i några år och kommit i fatt med Skolfederationen. Mm. Vi gick ju med ganska sent om man jämför med de andra som sitter här i panelen. Mm. Och vi har en resa framför oss att göra. Och vi avvaktar ju lite där för att se vad tar i vägen också. Mm. Men som sagt, vi var ju sist in i Skolfederationen av de stora förlagen. Så att vi har en resa framför oss. Mm. Vi har ju jobbat tillsammans med kommunerna nu och känner att vi har de här som har varit piloter eller man ska säga. Och känner att vi vet vad som krävs av oss och försöker på bästa sätt stå till tjänst med de önskemål som kommer. Och det kommer säkert att komma nya, för varje kommun lär vi oss lite mer och lite nytt. Och såklart så är inte detta en utveckling som står stilla heller från er sida eller från de möjligheter som det öppnar. Så att det gäller ju att vara på tårna och följa med och se. Men det är ju helt klart så att ju fler kommuner som kommer med, desto större kommer intresset bli bland fler. Alltså, när ryktet går eller man ska säga, alltså, sprida ordet. Det är viktigt för er som har börjat med det till era kommunkollegor runt om i landet. För jag tror att det här är absolut framtiden. Mm. Att man kommer ur det här lösenordsträsket. Ja. Nej, för att, vad jag kan säga ytterligare är att jag tror att den utmaning som förlagen har handlar lite grann om vi i vår normala dialog med skola så pratar ju vi med lärare. Det är ju lärare som köper läromedel. Och man tänker inte det stora värdet som Skolfederationen skapar, som är ju en single sign-on lösning som när man pratar med lärarna om det så är det liksom, vad hade du annat tänkt dig? De har inte sett problemet så. Så det är liksom den ena sidan. Och när man pratar med IT-avdelningarna så tycker de
att det är en självklarhet att, vi, att man ska göra det här via Skolfederationen. Vi upplever inte att det finns ett motstånd där, utan att kunna tillhandahålla single sign-on och det värde man ser utav det är uppenbart. Däremot så hamnar vi, tycker jag, i ganska kul diskussioner, därför att vi försöker prata med IT med hur ser användarscenariot ut utifrån en lärare, medan IT vill mer prata om single sign-on. Och då blir det liksom, jag menar, så då blir det här, vad är viktigt? Är det single sign-on eller tydligt användarscenario? Och jag tycker vi, när vi pratar om oss, så ska vi egentligen inte prata om lärarhusförlag, vi ska prata om portal, de andra som kommer i nästa panel, vi kanske borde blandat upp här, bara för allt det här sitter ihop. Och det är ju den upplevelsen som läraren möter, och det är det som driver användandet. Och single sign-on är en kritisk framgångsfaktor för att få det där att funka. Så jag tror det blir ett spännande resonemang. Men rent om vi tittar på Liber som företag och organisation utifrån det standardiseringsarbete vi gjort, så har vi en färdig organisation för att möta de här frågorna. Vi har liksom dokumenterat processer för hur man går tillväga för att göra det här och så vidare. Och vi har en lite större utmaning, tror jag, än våra kollegor, därför vi har en mycket bredare portfölj av olika typer av e-läromedelskoncept. Vilket gör att om vi, som Glerups nämnde med onlineboken, så är det ett sätt att autentisera. Då har du ett användarscenario. Men om vi tittar på till exempel vår FT6-lösning, så ser användarscenariot ut för läraren och hur man använder den tjänsten är radikalt annorlunda. Och då kommer vi ställa nya krav på kommunerna hur vi ska federera in den lösningen och tillhandahålla single sign-on. Och så vidare. Så det finns en komplexitet som vi tvingas ta upp med kommunerna och diskutera igenom, som i grund och botten landar i användarscenariot. Och både fånga den och lite av det som Kristina hade uppe i morse. Om jag minns siffran rätt, så var det så att 25% av dem som i alla fall jobbade inom webbstjärnan som sa att de 2017 bara skulle använda digitala resurser i sitt arbete, men inte traditionella läromedel. Det var inte i alla fall det som var den självklara delen för de här 25%. Och det här är ju naturligtvis en intressant fråga för er. Hur möter ni den förändring som uppenbarligen syntes, som jag tyckte Kristina väldigt tydligt visade upp då, liksom hur man tänker som lärare, att man utvecklas, man kan utveckla sin professionella roll då som lärare med digitala resurser. Och så var det inte så självklart att ni fanns där. Hur väl tycker ni att ni motsvarar de här behoven? Vi pratar lite Spotify och lite annat sånt här. Hur lång är er resa innan ni kan säga att nu säljer ni bara digitala läromedel? Ja, men låt mig svara på den frågan. Ja, och jag tänker, jag kör vidare. Jag pratar om användarscenariot. Ja. För jag tycker ändå det. Jag tror liksom det som hon beskriver, den här entusiasmen, den här energin av att jobba med de nya verktygarna. Det är ju någonting vi ska liksom omfamna och älska. Det är någonting positivt. Det är en enorm kraft i det. Och det kommer, även om inte alla lärare gör det, så är det bara en tidsfråga. Det kommer ske en föryngring av lärarkåren. Och det här, det bara är så. Så här kommer det vara. Det som också bara kommer att vara, det är de formella kraven om att läraren faktiskt ska utgå från det centrala innehållet anpassat till läroplanens syfte. Och man behöver verktyg för att utveckla elevernas förmåga för att klara kunskapskraven. Det kommer inte heller ändra sig. Så den fråga man måste ställa sig är: hur använder vi lärarnas tid mest effektivt? Och det är ju vårt jobb. Vi måste ju motivera att vi hjälper hela lärare att använda sin tid mer effektivt och få mer tid för eleverna. Det är det första vi har. Den andra frågan man måste ställa sig utifrån ett skolperspektiv är: hur säkrar vi likvärdigheten? Varför jag tycker att det jag ser nu när jag ser på den undersökningen, så vad hon beskrev, är att digitaliseringen driver en mer olik skola. Och det tror inte jag det finns någon i det här rummet som vill. Så där tror jag, hjälpa lärarna att säkerställa de formella krav som faktiskt läroplanen ställer, samtidigt som vi skapar en bas för en likvärdig skola. Så jag tror att vi har en jätteljus framtid. Du frågar om hur länge det dröjer innan vi säljer bara digitala läromedel. Mm. Om vi säger så här då, hur länge dröjer det innan ni har
kan erbjuda ett helt digitalt alternativ för alla i hela skolan. Och då kan jag säga att då är vi där redan nu för i alla fall årskurs 4 till hela gymnasiet, så som vi ser det. Vi har en liten bit kvar på 1-3. Men det innebär att det blir ju upp till användarna att avgöra det egentligen, när vi ska sluta med tryckta grejer. Men det låter som att det där med att många kör helt digitalt, att det är 2017 och så här. Vi ser att i vissa områden, på gymnasiet till exempel, i språk, där har redan det passerat. Vi har flera läromedel där fler väljer ett helt digitalt alternativ idag. Mm. Och det är ju jätteroligt. Sen tar det nog längre tid i andra. Jag tror det kommer ta längre tid för 1-3 till exempel. Men det där är inte så långt borta. Och i andra, när det är som sämst, så kanske det är en 10-20-25% som redan idag gör det. Alltså de som vänder sig till oss, vi kan bara jämföra med oss själva. Och sen vi har, till skillnad från er då, ett smalare erbjudande. Vi har bara en variant, en helt digital, helt digitalt läromedel som vi kallar för interaktiv bok. Och sen har vi då ett komplement. Det beskrevs ju i Kristinas undersökning där om de som använder som komplement. Så det är, vi ser fler och fler som tar det här komplementmodellen, tryckt och digitalt, som ett insteg. Och sen så väljer man det helt digitala. Och apropå Spotify, nu är det dumt att likna det vid det, men där är vi redan nu också. Alltså vi har börjat med det, köra en sån här, om vi nu pratar om fast pris i månaden och så får ni allt. Vi är där nu. Men på försöksverksamheten, vi har några kommuner som hoppat på det, eller rättare sagt några skolor som har gjort det. Så det kommer synas i vår mer publikt redan nu i höst. Jag tycker vi möter det rätt så väl, och vi har jättemycket att lära oss också av de som använder det, för att vi utvecklas ju i takt med att vi får nya krav och sådär. Men det är inte så långt borta som man kanske kan tro. Fredrik? Ja, jag vill också säga att Sanoma då har ju också en diversitet av produkter. Vi går inte bara med den interaktiva onlineboken, utan vi har ju blended learning där vi har spelifierade öar. Vi har vissa träningsprogram som riktar sig mot dyslektiker som är helt digitala. Vi har också då apputveckling där vi jobbar bakåtsträvare, tyckte en del av våra konkurrenter, där man då kan jobba offline. Och sen så har vi ett krav från våra aktieägare också. De vill ju ha en snabb återkoppling på det de satsar. Men vi satsar ju också framåt. Vi måste ju följa med framåt och se vad gör marknaden, vad gör våra konkurrenter. Så att det handlar ju om att dels vara där vi är, men sen också springa framåt och vara med. För det digitala kommer, det är ju ingen snack om det. Sen om det är 2020, 50-50 som jag har hört en siffra på då. År 2020 ska 50% av allt som säljs vara digitalt. Vet inte. Men är det önskvärt att öka takten i användning av digitala resurser i skolan? Ja, alltså digitaliseringen är ju självändamål i sig. Det finns så många parametrar som måste hänga med, och den viktigaste parametern är ju dels att infrastrukturen håller. För jag menar, de som får skulden för det är ju vi som producerar innehåll om det inte funkar med uppkoppling. För att användarna vet ju inte var någonstans på vägen det fallerar. De ser ju att den här laddas inte, den här sidan, och det står Sanoma utbildning högst upp. Då är det ju vi som åker tillbaka på det. Och det var ju det som Henrik sa, Lennart Henriksson, sa alldeles nyss. Att, jag menar, håller inte ledningarna, då ledsnar ju också användarna. Du vet, alla som åker tåg, att om inte infrastrukturen finns där så kommer man ingenstans alls. Nej. Jenny, nu ska du också få säga att ni har bra produkter. Nej, jag tänkte säga så här, att det är inget, du sa det också, att det är ju inget självändamål att det är digitalt. Som innehållsleverantörer så ska man ju göra ett innehåll som passar den kanalen. Alltså man ska anpassa kanalen efter innehållet snarare. Och vissa saker passar ypperligt att ha digitalt, och då ska man självklart ha det digitalt, och då ska det vara tillgängligt för den som vill använda det på ett smart och smidigt sätt. Och det som kanske är bättre att göra analogt, det ska man ju leverera analogt. Så att jag tycker att det viktiga är att det vi levererar digitalt dels är tillgängligt, och dels passar och är anpassat efter de kanalerna som vi erbjuder dig. För att då kommer det också bli använt. Och det är ju det vi vill. Att vi gör jättefina saker som ligger och ingen tittar på det. Då har vi ju lagt vår energi på fel ställe.
Utan det viktiga är ju att vi vet vad användaren vill ha och vad det är som löser användarens problem. För att, och ibland så handlar det om att man vill ha ett häfte där man vill skriva upp saker i och träna på att skriva för hand kanske. Medan andra gånger så vill man absolut inte lägga energin på att skriva för hand, utan man vill bara lära sig utan att eller läsa i en bok, utan man vill ha det via en annan kanal, till exempel en digital kanal, och då ska vi erbjuda det. Men där har vi ju vår viktiga uppgift att anpassa kanalen efter hur behoven ser ut. Jag har lovat mig själv att varje gång jag ställer mig på en scen så ska jag säga det här. Det som inte finns i mobilen finns inte. Jag har sagt det. Ja. Vad tar du, liksom, vad svarar du på det, Patrik? Ja, jag blir svettig. Ja, nej, men vi har fått lite däng där. Och jag tror vi har lärt oss lite av det också, Lex. Och det har varit en spännande resa där, för att vi har ju väldigt höga kvalitetskrav. Ja. Men verkligheten ser ju kanske ut på ett sätt utifrån där vi traditionellt har kommit ifrån, och på ett helt annat sätt ute på skolgården eller i den situation där eleverna tar till sig den här kunskapen. Och vi har ju sett använda scenarios som vi inte ens hade drömt om. Alltså, vi blir helt förvånade över hur eleverna faktiskt väljer att använda våra produkter som de inte alls var tänkta till. Så det är ju liksom bara tillbaka till ritbordet och tänk om. Go with the flow. Och du frågar, vad är strategin eller vad är målet med 100% digitalt? Alltså målet är ju att hjälpa alla skolor, säkra upp att alla eleverna klarar kunskapskraven. Det är målet, det är det vi brinner för. Och precis som sägs här, om det är i pappersform eller digital form, det är liksom en sekundär fråga. Men verkligheten är den att det sker en enorm utveckling här, och då gäller det att hänga med, och det är lyhördheten. Och jag vill också koppla an till Spotify-diskussionen. Så om någon vill ha en Spotify-lösning så är det välkommen att komma till mig. Vi har allt det centrala innehållet för i princip alla årskurser klappat och klart tillgängligt digitalt. Så det är inga problem. Den hållplatsen har vi redan passerat. Det problemet är att kommunerna har ju, huvudmännen har ju ingen strategi för att säkra det centrala innehållet för alla elever och lärare. Och har man inte det, ser man inte det som en del av sin strategi. Man har en strategi för att säkra att det finns hårdvara. Det har man en strategi för. Man har en strategi för att säkra att det finns en internetuppkoppling. Men har man en strategi för att säkra det centrala innehållet, så som de formella kraven ställer? Nej, det är delegerat. Nu har vi fått en del intressanta definitioner av Spotify. Det vill säga att man kan få Spotify med bara en artist. Du tog mig till den. Marcus. Jag tänkte säga det varje gång jag får micken hädan efter, att alla våra interaktiva böcker funkar i mobilen. Jag har gjort det sen start. Sådär, ja. Ni har uttryckt en tycker jag, ett positivt förhållningssätt till Skolfederationen. Ni ser det som en av de vägar som ni behöver gå framåt. Vad ser ni framöver? Vad behöver Skolfederationen göra för att detta ska komma ett steg till? Hur ser ni på det fortsatta samarbetet? Det tar samma vända. Först och främst måste ju fler kommuner och skolor koppla upp sig. Mm. Och då kommer vi säkert lära oss mer om vad som behöver göras. .se gör ett fantastiskt jobb. Men vi vill ju få lite verkstad. Mm. Det börjar hända. Så det är det först och främst det vi ser fram emot. Sen finns det ju... Hur skulle det gå till? Hur får vi fler skolhuvudmän att haka på? Ja, men det är väl det som händer här. Det är bara ett långsamt arbete. Jag har nog inga bra lösningar. Det är bara att fortsätta egentligen. Ja. Jag tror att en sak som skulle hjälpa, det är det som nämndes här tidigare i förra panelen. Alltså en sorts... erfarenhetsutbyten, man berättar så här lång tid tog det, så här svårt var det, eller det här gjorde vi. Och det tror jag, ju fler som hakar på, desto fler sådana cases kan man säkert presentera, och så blir det lättare för nästa sådana bok. Men jag tänkte bara en liten solskenshistoria, för att det finns andra saker som kommer av Skolfederation som inte vi hade tänkt då. I Sundsvall körde vi en pilot, som ni hörde, och den är i princip avslutad, måste man säga, eftersom vi i stort sett är igång.
Men då föddes ett nytt projekt där som handlar om elever med funktionsnedsättningar som vi satt starta nu. Och det hade vi inte med i planen från början. Så nu startar vi en ny pilot kopplat till Skolfederationen just i Sundsvall och kollar hur påverkar Skolfederationen de eleverna. Så vi har ett stort gäng med specialpedagoger som är på väg in nu och så ska vi kolla under det här läsåret. Hur påverkar det dem? Nu blir den säkert bredare än bara Skolfederationen, för den kommer ju säkert handla om läromedel i största allmänhet. Va? Men det är liksom det, på samma sätt som det här är ett forum för IT i skolan på lite bredare front, så ser det nog ut för oss också. Jag tror det kommer föda fler projekt vid sidan om själva Skolfederationen. Den skickar vi över till Staffan. Det är ett intressant perspektiv, den med tillgänglighetsfrågan. Fredrik. Ja, det viktigaste som jag ser, det är ju det som är igång, och det är den här single sign-on-lösningen som måste fungera för barnen, och det såg vi ju redan här på inledande bilderna med alla de inloggningar de har. Och där är det igång. Sen det som jag tog upp, det här med infrastrukturen, är ju otroligt viktigt för oss leverantörer. Det måste fungera. Motorvägen måste gå ända fram till varje enhet. Och sen så fick vi en fråga från föregående panel, det här med molnbaserat, och visst, det blir, kanske blir lite reklam här, men vi släpper en produkt som är molnbaserad som har funnits i kommunerna sedan 90-talet och över hälften av kommunerna använder den idag, som vi går ut med i dagarna, men det tar tid att ta fram saker. Vi har jobbat med den i 2 år, så att när man jobbar med digitalt, så det är ingenting man snyter ur handsken. Och många av förlagen jobbar ju också med att konvertera gammalt flash som då inte funkar på nya enheter. Och vad står vi inför i morgondagen? Är det något nytt som kommer då, eller vad händer? Men som sagt, om jag ska sammanfatta det här utan att göra reklam. Single sign-on och motorvägen måste funka ända fram. Lite hemjobb hos kommuner helt enkelt. Ja, ett stort hemjobb. Ja. Jenny? Jag tror att alltså bara det att vi får igång det här med single sign-on kommer säkert att göra att fler använder de digitala läromedlen, vilket är absolut målet med all vår utveckling. Och det här underlättar ju verkligen det, för det är en stor utmaning. Vi försöker göra det så enkelt som möjligt, men som många här har sagt, så för de allra yngsta barnen så finns det inte någon sådär helgjuten lösning förrän kanske det blir superenkelt och sömlöst och läraren kan logga in innan och det funkar, så att man inte står där och plötsligt är hälften av lektionen har gått till och hjälpa till med inloggning. Så för de yngsta barnen så tror jag att där har vi den största utmaningen. För de äldre, de fixar det här. Alltså det, med Skolfederationens lösning idag så kommer de att fixa det. Men de yngsta barnen kanske inte fixar ens detta. Så där tror jag att det finns en stor utmaning. Ja, jag tror att vi är inne i en konsolideringsfas. Jag tycker att den idén som Skolfederationen har presenterat, den duger gott och väl närmaste tiden framgent. Vi behöver liksom inte hitta på några nya saker, utan nu är konsolidering här. Jag tror att vi som leverantörer kan bli ännu tydligare mot kommunerna med avseende på liksom, först gör vi det, sen gör vi det, sen gör vi det, så här, extremt strukturerat och tydligt. Jag tror att kommunerna kan utbyta erfarenhet. Alltså en skolfederationsintegration skulle man vilja riva ihop på 2 timmar. Alltså det är inte verklighet idag. Men när vi är där och får det att funka och det är så enkelt, då har vi verkligen fått kraft bakom single sign-on. Så jag tycker single sign-on är liksom the killer application utifrån skolfederationsperspektivet här och nu, och kommer att vara det ett år till. Mm. Gott. Ni fick ju också, tycker jag, en läxa, du var inne på den också Patrik där, att det var så få pedagoger som använde digitala verktyg för sitt administrativa arbete. Och där får ni nog gå hem och se till att ni verkligen ser till att det ni gör, det ni levererar och det som pedagoger och elever använder också blir enkelt att föra in i den fortsatta, om vi nu kallar dokumentation och bedömning för en administrativ process. Den tar i alla fall en hel del tid. Så. Tack så jättemycket. Tack. De som ska vara med i nästa vet vilka de är, och medan de kliver upp så tänkte jag låna en mikrofon. Får man låna mikrofon och lämna den till någon här framme? Har vi en sån? Lennart, lägg ner snupsen och reflektera.
Någon fundering kring detta? Du var med på första delen, diskuterade ur kommunperspektivet. Vad fick du för tankar när du hörde leverantörerna? Ja, alltså jag tycker att... Var de på? Det var de. Alltså det är inte lätt att reflektera, Mats. Men det är ju ganska diversifierat det vi säger. Men det jag tror vi som kommuner ska tänka på, det är alltså att vi ska bygga en infrastruktur med meterkataloger och andra saker som är oberoende av de tjänsteleverantörer vi har, så att vi gör nästa upphandling, nästa grej, får vi inte börja om och göra resan från början igen. Och där är Skolfederationen ett väldigt viktigt inslag. Sen är det viktigt inslag att vi ser till att vi inte är direkt leverantörsberoende när vi hanterar alla våra dataattribut och grejer. Utan när jag gör nästa upphandling och vi kör här om några år, då så kravställer jag och sen så rullar grejerna bara in. Och det är en av de viktiga sakerna att tänka på i kommunerna, första grejen. Det andra är ju uppenbart det att vi är ju i en brytningstid. Då. Det är väldigt stark brytning. Ska jag använda digitala eller inte? Hur pass enkla ska de vara? Va? Och man kan ju bara höra på utspelarna i valrörelsen om det här. Ja, ska jag förbjuda smartphonen i klassrummet eller inte? Ska man få mitt perspektiv? Ja, men vad fasen, det är väl klart de ska använda grejer de har. Och tredje reflektionen är den här. Jaha. Vi har ju valt att inte köra 1-1 överallt. Vi kör på gymnasieskolan. Och enstaka öar på grundskolan. Och det är ju ett ekonomiskt val såklart. Men det är även ett strukturellt val. Personligen så tror jag faktiskt inte att vi kommer att fortsätta att pytsa ut digitala lärverktyg till våra elever 1-1. Att det är kommunernas variant. Utan eleverna kommer att till stor del ha med sig. Och vi kommer att förse de som inte behöver. Självklart ska vara likvärdighet och de möjligheterna är en helt annan sak, va? Så det är också en tredje reflektion som är lite intressant. Va? Nu la du ett annat perspektiv eller vidgade frågan om det plattformsoberoende. Nämligen i vilken enhet som helst oavsett var den kommer ifrån och vem som äger den. Ja, det är bra. Vi har ni märkte det. Det kom en ny grupp. Så. Det här är då ett försök att beskriva någon typ av tjänsteleverantörer. Det vill säga som levererar någon typ av plattformar i vilken pedagoger och elever kan finnas, men som naturligtvis också närmar sig innehållsfrågan och på ett eller annat sätt har samarbete med dem som var inne tidigare. Patrik tyckte till och med att vi skulle ha blandat panelerna för att inte försöka göra någon så här kanske konstlad skillnad mellan liksom, vad är plattformen och vad är innehållet. Så. Namn och någonting mer. Jag får börja. Ja. Martin Tiberg från Invigos. Vi är faktiskt här för första gången som vi visar upp oss i ett man ska säga, offentligt sammanhang. Så vi har en liten monter här utanför. Det tycker vi är jättekul. Hoppas få prata med många av er. Vi jobbar för att radikalt förbättra digitala skrivverktyg, skrivpedagogik och skrivkunskaper i skolan. Och vi samarbetar med forskare och skolvärlden för ett gemensamt projekt som heter Alla kan skriva. Någon slags verktygsleverantör? Ja, vi ska alltså leverera ett verktyg som är bättre än Microsoft Word, Apple Pages och Google Docs. Jag har inte satt ribban högre än så. Ja. Palle? Nog så högt, ribba. Palle Gerinsson jobbar på Pingpong. Pingpong är ett lärverktyg, en virtuell lärmiljö som har varit en molntjänst sedan 1997. Långt senare fick man reda på att det hette molntjänst och sånt där. Men, och används jättemycket på universitet och sen har vi då de senaste 7-8 åren börjat jobba mycket med skolor också. Och jag har varit väldigt engagerad i just Skolfederation som idé redan från början kom från SIS-arbetet och alltså Standardiseringsinstitutet. Därför att jag tycker att det är viktigt. Det tog så mycket tid. Vi såg ju hur mycket folk hade problem med det. Och det tog mycket tid för oss att hjälpa alla. Och det är ju helt fel fokus att sitta med sånt för det är så tråkigt. Men jag jobbar mycket med just identitetsfrågor. Pingpong. Jonas Rybe heter jag från Unikum. Unikum är en webbtjänst som används i skolor. Ungefär 800 000 användare idag. Så jag tror det är största webbtjänsten som finns i landet i det här området.
Och vi handlar om att stödja samarbete kring en massa pedagogiska processer. Och vi är byggda just för den här situationen med plattor och mobiler. Och vi fokuserade på det pedagogiska. Så för oss är det helt väsentligt just att kombination, man kan använda många verktyg tillsammans. Vi är gjorda för att användas tillsammans med Google Apps eller Office till exempel. Så om vi inte har löst de frågorna som Skolfederationen hjälper till att lösa, då får vi problem. Då blir det krångligt för Maris användare i Helsingborg till exempel. Så eftersom vi fokade och nischade så är det otroligt spännande att få vara med i den här situationen. För det är så viktiga frågor eftersom vi behöver kombinera Unikum med andra verktyg. Så det var Unikum. Mm. Ja, Per Brahm från Learnify. Learnify, vi jobbar precis i gränslandet här mellan lärplattform och innehållet. Och väldigt mycket med de rent pedagogiska processerna, inte så mycket administration överhuvudtaget. Vi var ganska tidiga med Skolfederationen, var också med i det här inledande arbetet inom SIS, och vi drev de två första piloterna, tror jag, här med Uppsala och Sandviken, och under samla på oss det en del erfarenheter ifrån det. Ungefär så. Ja. Sen tror ni säkert att vi håller på med någon sån här matteträning här, att hur många är 4 eller 5, vilket är mest. Det är faktiskt så att Mikael från Teto som också skulle varit med, precis som Malin tidigare sa, nej, han är tyvärr sjuk. Det är myror och elefanter eller något annat. Sånt. Ja. Man kan säga att när Skolfederationen gick igång tillsammans med det som då var det här SIS-arbetet, alltså standarder kring digitala resurser och hur de ska kunna få plats och fungera ihop med olika typer av plattformar. Då fanns det ju den tanken att det här byggde på att innehållet var en del och plattformar var en annan del. Att det var väldigt viktigt att ha med de här komponenterna. Ser ni att den arkitekturen eller det tänket fortfarande håller? Håller vi liksom på att röra oss mot att det inte går att skilja på det som är tjänsteleverantör och det som är innehållsleverantör längre? Jag håller verkligen med om det som finns underbyggt i frågan här, att gränslandet går ihop. Men jag skulle vilja vidga att det inte bara är innehåll och plattform som går ihop, utan det är pedagogiska arbetsmetoder. Det är kollaborationsmöjligheter. Så att innehållet är en del av undervisningen, men det är faktiskt inte det viktigaste. Det är viktigare hur man samarbetar för att skapa en spännande lärmiljö både i klassrummet och i den digitala världen. Det är viktigare vad man jobbar med för pedagogiska arbetsmetoder, hur man jobbar med motivation och med lärande. Så att det absolut går ihop, men det är bredare än bara innehåll och plattform. Ja, det jag håller fullständigt med. Det är precis, det är ju det vi tillför egentligen. Antingen så kunde man ju ha vilken portal som helst bara för att hantera att man kom in i systemet, och sen kan man använda de olika förlagen eller andra verktyg för att just ha läromedel. Men det handlar inte bara om läromedel, det handlar om att man ska faktiskt ha till exempel kollaborativa hjälpmedel, pedagogiska arbetsmetoder. Allt det här är centralt. Men det, jag tycker inte Skolfederation ska ta det ansvaret riktigt. Jag tycker att det är jättebra att Skolfederation ska vara den här låga grunden som Staffan alltid brukar prata om, att den ska sköta just inloggningen. Vi kommer till några andra saker som vi delvis redan har löst, om den kan hantera. Däremot så det är det lite stort, det är ett stort ansvar för alla leverantörer, för alla leverantörer de bygger ju egna öar. Man har här i vårt verktyg och där loggar man in, och sen jag vill slänga på Skolfederation, då är det en liten knapp vid inloggningen, och sen är man inne i ett helt eget verktyg som är den här kursen, den här mattekursen. Och sen så har man något annat. Det är inte så himla lätt för elever att hålla reda på. Och det är ett helvete för lärare att sammanställa det här när man ska göra en bedömning. Och så har man massor med olika verktyg. Eleverna har varit ute och hittar man något billigt, något gratisprogram någonstans som man använder. Och så ligger sakerna överallt, och så ska man få ihop det där för att göra en vettig bedömning. Och det tror jag det finns ett jätteansvar, inte för Skolfederation, men för oss leverantörer att se till att få ihop systemen bra så att man kan använda. Till exempel så gör vi mycket, vi försöker få innehållsleverantörer att göra så att vi kan presentera
liksom innehåll i pingpong och leverera tillbaks data. Så att man då kan göra formativ bedömning i verktyget som vi har sådana system också. Jag plockar upp det här med Spotify. Alltså idén med den är ju att det finns en, om du sedan är en app eller en liten ikon som man klickar på, och sen dyker det upp hur mycket som helst från alla möjliga håll och kanter. Så. Och det vill säga att det finns ett enkelt sätt att komma åt allt som finns inom Spotify. Det vi rör oss mot nu när vi pratar om massa olika tjänster. Det var någon som sa att vi behöver ha fler leverantörer. Många, många fler leverantörer. Det betyder många, många, många fler sådana tänkbara kontaktpunkter, länkar, knappar, ikoner, vad det nu är för någonting. Var samlar man det här? Det är ju liksom det som är styrkan med Spotify. Inte att musiken är digital, utan att det finns en ingång. Och samtidigt såg vi att det var 49% av alla högstadieelever som aldrig någonsin hade använt den här tänkta ingången. Det är förstås inte pingpong, förstås. Det är ju så. Men alltså, är ni med på? Jag söker, hur ser den här portalen, ingången, så att man inte tänker vi har löst med inloggningen, men vi har fortfarande liksom myriader utav tänkbara vägar att nå detta som vi är inloggade till. Jag tänkte, om man knyter, tar den här frågan kring Spotify till exempel, och hur, vad är innehåll och vad är plattform och så vidare, och så kopplar man tillbaka till det du beskrev här om metoder och utgångspunkten för allt det här är att som rektor eller som pedagog och gärna som huvudman så bör man utgå från någon form av pedagogisk, någon idé om sin verksamhet. Och i det här så tror jag det kommer bli tydligare och tydligare framöver att vi har man behöver utgå från någon form av värdegrund och idé när man funderar, och man behöver fråga leverantörer vad är deras utgång, vad är deras syn på hur lärande går till. För vad som är väldigt spännande, det är ju, och jag blir nästan rädd när jag hör allt det här mot Spotify och läromedel. För Spotify, vad är den stora skillnaden mellan att konsumera musik och ingå i en lärande process? Jo, det ena är ett mottagande och en konsumtion. Interaktion. Det andra som jag hoppas att mina barn får vara med om i sina skolor, det är något helt annat. De är med och skapar. Det är en dynamisk process som är svårförutsägbar. Och det har väldigt lite att göra med Spotify. Och jag tror, det är ju jättetydligt. Man kan ju konstatera att det sker liksom nu en liten delning i den här branschen. Det är aktörer som går mot standardiserat innehåll, jättelåg funktion och får tillgång till det. Och vi kan konsumera det här innehållet jättesmidigt. Och det har ett värde absolut då. Sen har vi andra aktörer som går parallellt åt ett annat håll. Som handlar om att utgå just från metod och process. Idé om hur vi kan lära och hur vi kan interagera. Och då landar man i helt andra slutsatser om vad som är viktigt. Jag tror båda delarna kan behövas. Men jag tror under överskådlig tid så kommer det vara otroligt väsentligt att alla ni som sitter i kommuner tänker, vad vill ni själv? Vilken läroprocess vill ni ha? Och att ni faktiskt frågar alla oss leverantörer om, och så att vi får varudeklarera oss själva där. Och ni kommer komma fram till att flera av oss kanske inte passar er idé kring lärande där. Så att jag tycker det är otroligt intressant och lite skrämmande det här med Spotify-diskussionen faktiskt. Då. Jag hoppas att mina barn inte går i skolan när man bara tänker så i alla fall. Ja, vi på Learnify, vi har ju försökt samla innehåll. Jag tror jag har hållit på i 12 år att samla innehåll från olika ställen och försöka tillgängliggöra det på så enkelt och smidigt sätt som möjligt. Fått upp ett antal 100 000 olika resurser, fria till olika grad och så vidare. Och det vi har sett och lärt oss efter vägen, det är väl just det här som ni är inne på, att man behöver samarbeta kring det, kollaborativa verktyg, medskapande, att använda de här och att bygga någonting eget. Nästan varenda lärare vill kontextualisera och bygga om saker och ting i sitt sammanhang, så att det är jätteviktigt. Däremot tror jag innehållet fortfarande är väldigt viktigt. Vi behöver mer innehåll. Vi lägger en 0,5% tror jag det är utav skolans budget på läromedel. Det jag ser är möjligt med att använda IT i skolan, det är att det står för en ganska stor del av hela värdet, alltså vad vi kan kreera där. Jag tycker att det skulle vi ta ut hela potentialen utav vad som finns bara med de verktyg som är tillgängliga idag, så skulle det kunna stå för 10-15%, kanske ännu mer. Och så senast lämnat 25% av satsningen borde vara kring innehållet och den biten. Och så kollaborativa verktyg och annat på det. Och det tror jag är en jätteviktig bit när vi tittar på vad är möjligt kring det här. Att vi måste se det på andra sätt.
Det kanske vi kommer in på flera frågor. Nej, kör du. Ta nästa fråga. Okay. Varför? Ja. Nej, men en grej till här. Ja, men det, återigen intressant med det här med rektorerna som ni pratar om i Sundsvall. Att få till en förändring, ett förändringsledarskap. Så här. För det saknar vi. Vi ser jättestor skillnad på det när vi är ute och utbildar lärare. Jag har kört igenom närmare 5000 lärare i utbildningar de sista par, tre åren här. Och där det finns ett engagemang kring skolledning att lyfta de här frågorna. Inte bara att implementera en plattform eller komma igång och använda ett läromedel, utan verkligen höja kvaliteten och åstadkomma en riktig utveckling. Där ledningen är engagerad kring det här och kan ta ett engagemang. Och ett otroligt stor skillnad på vilket resultat man kan ha. Och där tror jag också ambitionen finns kring det här. På din första fråga är att var har vi gränslinjen mellan systemen och så vidare. Ja, det är inte fråga om att implementera ett system, utan det är att lyfta hela verksamheten. Se vad vill vi åstadkomma? Vad kan vi göra för någonting med det här? Och det behöver vi alla. Vi behöver färdigt innehåll, vi behöver kollaborativa processer och mycket annat. Mycket strukturkapital som vi behöver få till i den här vägen. Och det tror jag man är... Vi är ganska dåliga på inom skolan att samutnyttja och verkligen lyfta oss framåt. För mycket görs på väldigt många olika ställen. Det är intressant att det ni egentligen säger er vilja det att ställer ett ganska stort krav på skolhuvudmän. Det är att om de ska anskaffa er, så handlar det inte om att köpa en plattform. Det handlar om att egentligen skaffa sig ett pedagogiskt processstöd. Vilket ju är ganska har få sådana upphandlingar, måste jag säga att jag har sett, som har den inriktningen. Det är ganska enkelt att beskriva liksom plattformsstrukturer. Det ni beskriver är mycket, mycket mer utmanande. Förstås. Mm. Vad tänker ni om Skolfederationen framöver? Vad är nästa steg? Vad skulle ni se? Och just nu får ni inte säga tvåfaktorsinloggning eller någonting annat sånt där. Den frågan ligger längre ner, så att ni sparar den en liten stund. Vad är nästa? Vad behöver hända mer för att ni ska kunna komma vidare? Vi tar det från Martin. Ja, vi, i och med att vi tillhandahåller en pedagogisk miljö inklusive arbetsprocesser och samarbete, så vill vi naturligtvis att Skolfederation ska standardisera och stödja det så väl som möjligt. Så det innebär att vi måste hålla koll på vilken elev har vilken lärare i vilket ämne vid vilken tidpunkt. Är den här eleven på en lektion just nu eller sitter den och jobbar med sina läxor, då kommer vi presentera en anpassa användarupplevelsen därefter. Så vi måste hålla koll på det här. Om man jobbar i en klass och så helt plötsligt splittar man den i två, så att det är halvklasser istället med varsin pedagog som lärare. Ja, då måste de ju kunna jobba bra med vårt verktyg och leda undervisningen både i klassrummet och i den digitala miljön i den situationen. Så att för Skolfederation så ställer ju det här kanske blir ännu fler attribut om man ska kunna stödja de pedagogiska användningsområdena som faktiskt finns i skolan. Intressant, du pratar om någon slags situationsbundet attribut, en beskrivning av inte bara vem jag är utan också var jag gör det jag gör. Ja. Valle? Det var spännande. Ja. Det hade inte jag tänkt på. Jag tror inte att Skolfederationen ska bli så där jättemycket mer komplicerad eller djupare egentligen. Det dyker upp ibland kanske lite behov av några attribut, men egentligen inget jättestort kliv framåt. Utan försöka verkligen att sprida kunskapen, sprida budskapet. Det var någon tidigare som sa, nu kommer jag tyvärr inte ihåg vem, men vi kan det här med Skolfederation. Det skulle jag vilja att alla kunde säga. Alla leverantörer kan säga. Det var jag tydligen inte ensam om. Det tycker jag är en jättebra sammanfattning. Jag tror att det där handlar om. Tekniken finns, det är inga konstigheter. Låt oss se till att den sprids. Jag tror inte vi ska göra så mycket mer. Hålla på. Ja, hålla på. Och det, ja, vi får uppenbarligen hålla på längre än vad både du och jag hade hoppats. Men ja. Så är det. Ingenting går ju lika fort som man vill och tror. Så det börjar rama på. Jag håller helt med om just tanken att hålla ner ett tajt käpp, liksom en tajt idé och en jätteviktig funktion. Och blir ni för svampiga, då kommer ni svårt att driva utvecklingen och ni kommer bli otydliga också. Då. Men det man kan fundera på, det är att
kunskap om det här är ju en bristvara, för det är svåra och komplexa frågor i en snabbrörlig värld. Och ett sätt är ju, precis som Palle är inne på, att ni kan hjälpa till att sprida kunskap för alla, på alla olika nivåer. För, till huvudmän, till leverantörer och så vidare. Då, för att säkra att man förstår vad det här är och vad ni inte är. För man hör så mycket olika saker kring vad ni skulle kunna vara. Men det behöver bli mer kunskap kring det. Men nästa sätt att använda den här kompetensen, det är ju att ni agerar i en omvärld som ändras fort. Och det är svårt för till exempel huvudmän som inte har folk på heltid och som ska analysera, att bilda sig en uppfattning om vad är vettiga riktningar framåt. Så en möjlighet för Skolfederationen är att inte ändra kärnan i sitt uppdrag, men kanske fortsätta vara aktiv och kanske ännu mer aktiv kring att peka kring områden runt omkring. Till exempel autentiseringsmetoder eller tillitsramverk av andra typer. Då. Kanske inte att själv kliva in i det, men att agera proaktivt i sin omgivning i högre omfattning, så att strukturen runt omkring er blir så bra och proffsig och bra för eleverna som möjligt. Vi sa vid något av de här tidigaste mötena att Skolfederationen skulle vara smal och grund för mig. Och det är ett begränsat uppdrag, så att säga, på det viset. Det är det vi är inne på allihopa, är att det är bra. Sen tycker jag att en av styrkorna är att när det verkligen kommer upphandlingsunderlag, förfrågningar här, de skriver in att här ska vi följa Skolfederationen. Och det är klart att det vore intressant att driva utvecklingen på flera områden, att få till det, få ett samarbete, få ett tryck. För det är väldigt, det är rätt många tjänsteleverantörer med här nu, så ska man driva det, är bra att driva det gemensamt på olika sätt. Men det är nog bra att hålla den här smal och grund vissa sätt, men nosa lite, se vad är nästa steg, vad är det för någonting vi kan driva utvecklingen på och sätta gemensam press på varandra, både de som ska köpa tjänsten och de som ska leverera dem. Jag vill komma med en liten utmaning. Vi ska ju vara fokuserade på vad vi hör här. Jag vill säga tvärtom då, eller i alla fall ställa frågan. Så nu har vi en teknisk standard inom single sign-on. EduRoam ser jag som ett andra ben. Det man skulle kunna överväga, det skulle ju vara att gå in på det juridiska området. Där ser vi att det är precis samma problematik med att varje skola eller kommun och varje leverantör måste sluta avtal med varandra, och det blir en väldig mesh. Och där vet jag att SKL tittar på lösningar för att hjälpa kommuner med standardiserade upphandlingar. Skulle man framöver kunna gå så långt att man sluter avtal elektroniskt och gör saker väldigt enkelt för både kommuner och leverantörer? Det kanske tar mer än 3 år, men det kan vara ett framtidsområde för Skolfederationen. Okay. Vi tar någonting som har funnits med i ända från början. Och det var ett medvetet val att inte försöka täcka in alla tänkbara krav och behov. Det vill säga det som handlar om den förstärkta inloggningen, alltså när man gör det lite säkrare än bara ID och lösenord. Det vill säga man använder någon typ av lite manikel, dosa eller sms eller vad det nu kan vara för någonting, för att liksom förstärka det, vill säga det kravet som Datainspektionen ställer när man ska transportera känsliga personuppgifter över internet. Det finns en sån tanke, det finns en teknisk struktur för att göra det. Ser ni att det skulle göra det, att det skulle underlätta för kommunerna, eller är det att höja den tekniska ribban högre? Alltså för ni har pratat om att vi behöver jobba på och tålmodigt, vi ska till att det blir av. Ska vi då tillföra någonting som gör det möjligen lite mer tekniskt komplicerat? Eller skulle det göra människor glada att kunna sköta vad det nu kan vara, omdömen, dokumentation och annat sånt på andra platser än i skolan? Den får Jonas börja med. Ja, tackar. Det är en av utmaningarna som era pedagoger och elever har. Det är att de går in i så många olika verktyg och tjänster, där en del av dem inte innehåller känsliga personuppgifter överhuvudtaget. Några innehåller halvkänsliga och en del väldigt känsliga. Och så är det. Och om Skolfederation vill vara relevant
för skolföretag behöver ju välja väg här. Och jag vet inte vilken väg som är bäst. Men ett scenario är att man håller sig till den väg där man fokuserar på det. Där man snudd på kan vara anonym och där det inte är personligt. Fast då har man tyvärr inte... då angriper man inte den centrala frågan för skolan. Nämligen att göra smidigt och logga in generellt. Även om du loggar in... Situationen är ofta att du är inne i några tjänster. Sen behöver du gå in i tjänster som är kanske mer känsliga. Då behöver du liksom gradera upp inom. Så summan av den här kardemumman är att jag tycker att det är en naturlig fråga för skolfederation att åtminstone kolla närmare på. Jag tycker det är superbra att man inte springer in i det här. För jag har ju valt att i skolfederation att ta det lite försiktigt. Börja med ett litet signalsystem om att kunna signalera lite försiktigt att här är någon som har loggat in med vad vi kallar tvåfaktorinlogg. Det är ju egentligen ingen säkerhet i det där då. Och det är naturligt, tänker jag, att gå in och kolla även nästa steg. Vad skulle det innebära? Det har ni undersökt då. Om vi försöker standardisera tillitsnivåer, alltså standardisera, vad innebär där, vad menar vi med lite säkrare inloggning då? Men jag tycker det är otroligt bra att man inte sprungit in i det full fart, utan tagit enkla små steg. Men som sagt, eftersom den stora utmaningen på samhällsplan är ju inte någon enstaka liten inloggning, utan du får smidig inloggning generellt i skolsituationen då. Det vore roligt om skolfederation som är så kunnig och kompetent, jag har svårt att se någon annan aktör som skulle vara mer lämpad för att kliva in i det lite svårare i lugn och ro. Nu får ni andra antingen nicka eller skaka på huvudet, och hur ni gör för om ni säger kanske, det vet jag inte. Instämmer? Ja, det är bara... Alltså det är väl, förstått. Ja. Instämmer. Det har ju det, tycker jag. Jag instämmer och vill lägga till att man har många olika tjänster, och det krävs även att kunna utbyta information mellan de tjänsterna. Så det är ett tillägg att fundera, hur ska skolfederation relatera till det behovet? Om man får omdömen i ett verktyg, att man ska kunna få med det till ett annat, till exempel. Och då kan jag rekommendera att då kan man delta i det standardiseringsarbete som då finns, ska säga, som en del av det här arbetet, det som SIS då driver kring en del av dem. Och man kan läsa den applikationsprofil som du skrev för ett tag sedan med flera andras hjälp, där det faktiskt finns en del sådana lösningar. Mm. Ja. Nu ska vi se, har du mikrofonen? Du har inte den än, du ska få den. Lennart sa att det var svårt att reflektera. Då liksom tänkte jag, gör inte det, prata lite bara då. Men gjorde han, så att det var ju... Ja. Men, ja. Några funderingar kring det här, och kanske också om det här med den tekniska kompliciteten, eller om det vore en fantastisk händelse att ni också skulle kunna jobba med alla typer av inloggningsmetoder. Ja, alltså den här diskussionen överhuvudtaget som handlar om att kunna differentiera de olika sakerna som sker i skolan, eftersom det kräver olika typ av säkerhet beroende på vad vi gör. Den tror jag vi är oerhört mån om från kommunhåll att man lyfter också. Eftersom vi står inför det här med att till och med en sån sak som i ett åtgärdsprogram, att vissa delar av åtgärdsprogrammet kan kräva högre säkerhet. Men det som jag faktiskt gör tillsammans med eleven, själva åtgärden som är beslutad, den kräver ingen sekretess, utan det sker i det pedagogiska arbetet. Så att där skulle jag verkligen också vilja betona från oss som huvudmän då, att skolfederationen jobbar vidare med det. Och det låter inte bara som att det är en tekniskt införande, utan det handlar också om alltså mer att beskriva hur ser egentligen arbetssituationen ut i dess olika delar, och vilken typ av säkerhet behöver man ha i olika situationer. Exakt, det är ju grunden, och där ser det ju likadant ut, eftersom mycket av det här är lagstiftat så ser det ju likadant ut för oss alla, så att vi slipper att sitta och jobba var och en i sin kommun med det, utan att man kan ta ett gemensamt grepp kring de frågorna, det tror jag är jätteviktigt. Du fick en annan passning, detta med avtal. Hur betungande är det att skriva avtal med varje leverantör? Alltså det är ju lite utspritt. Jag tror det ser lite olika ut i olika kommuner, men vi jobbar med systemägare för olika system, så att det är inte särskilt många avtal som varje person, nu kommer jag ifrån, representerar en stor kommun. Så att jag upplever inte det här med avtalshanteringen så där särskilt betungande faktiskt.
Och det, ni måste ju ändå ha ett avtal eller någon slags överenskommelse om att ni får använda den här plattformen, tjänsten, innehållet, i vilket fall som. Ja, och sen är det ju så att mycket av avtalstecknandet är ju redan reglerat när man gör en upphandling. Mm. Eftersom lagen om offentlig upphandling så skriver vi ju ofta att så här kommer avtalet se ut. Mm. Och det är upphandlingsenheten som sköter det på något sätt. Så det har man ganska klart för sig från början. Och sedan så går man in, möjligtvis att man tecknar något tilläggsavtal. Men det är ju egentligen ganska standardmässiga sådana avtal. Så att jag upplever inte att man lägger mycket tid på avtalstecknande och sånt. Ja, tack. Då får ni ta med er alla funderingar och tankar ni har till de olika diskussionerna som är i eftermiddag. Jag tackar er jättemycket.